Som muta hackers. Hej Vargfot. Jag måste bara få säga det här nu. Nej, jag vill inte förlora dig. Som en flickvän och sambo och partner. Och om K.2 skulle råka ut för någon olycka i framtiden. Ja, du vet sådär. Så skulle ju du ersätta henne. Men om det blir du som får ersätta henne, då får ju du alla 25-30 gånger. Och magbox och... Men kommer du, jag måste fråga dig, kommer du låta henne hjälpa dig att få dina magrutor? Och kommer du låta magboxet att ske? Tills dess det gör ont. Att den blir röd och blå. Men jag menar, jag har ju ändå mycket poäng. Jag har faktiskt legat och sovit och sådär. Jag ska snart ta mig en bit. Lite matbit faktiskt. En potatissallad och spiff. Alltså jag vill ju väldigt gärna ha min snopp på din mage livet ut. Det vill jag ju. Jag vill ju göra allt det vi har sagt innan. Och jag vill inte förlora dig. Men det är ju du som tror att jag har sagt vissa saker. Men jag tror att det är en annan som har utgett sig för att vara mig. För att de vill ha dig och din mage för att du har den magen. Så om jag vinner, då blir det snopp på mage hela livet ut. Får jag lägga min snopp på din mage? Får jag magboxa din mage? Knyta ner vid naveln och vrid dem hårt. Skaffar du magrutor också som syns? Så hej Vargfot igen. Jag hoppas att du är okej med ett litet röstklipp. Så här. Jag tänker göra min triad till dig nu i natt. För nu har jag sovit och jag håller på och gör i ordning precis 2 mackor och lite flingor och finmjölk. Och sen kommer jag att satsa på att ge dig... det där efter det. Jag tror att du har din, jag tror att du har min triad och sådär om ett par timmar skulle jag tro. Och sen så kommer jag också att satsa på att om jag nu på riktigt får chansen. Ja, som K.H skrev förut så borde jag ju få nästan 1000 poäng. För det är ju ändå en bra rivstartningen då. Sen har jag kommit på lite idéer och tankar också hur jag skulle kunna vinna poäng och sådär också. Jag hoppas bara att du tycker om det. Jag måste fråga dig en liten sak här. Kan du nämna någonting som, vad är det bland det största poängen man kan vinna? Finns det något sånt? Jag tänker liksom om man gör en video på kanske 3-3,5 minut och du gillar det, kanske vi säger att ja. I min tävling var det så i alla fall. Men jag tänker liksom att jag vill försöka bjuda till lite. Jag vill försöka visa min uppskattning. Fan vilka dumma läppar jag har. Jag tänker liksom, jag vill ändå visa min uppskattning på ett eller annat sätt. Att jag verkligen tycker om dig på riktigt. Att jag verkligen vill att du ska bli min. Jag kan ju säga så här. Jag blev ju jävligt kåt
av att om det är andra killar som vinner, då får ju de prova på din mage. Men jag måste också nämna det också. Får du röstklipp på sånt där av dem också, eller får du det bara av mig? Vad är det där? Ja, nu kom jag av mig vad jag skulle säga, men alltså jag tänker liksom att du ska få din videotriad om en stund. Jag vill bara få i mig någonting först. Oj, ja men då har ju inte jag någon chans på dig. Och hur är det om du måste... Ja, det är klart, det kanske inte räknas. Då kanske du drar av på poängen istället, men samtidigt så... Men hur ska jag kunna åka till dig med den omöjliga som det är idag? Det går ju inte. Fan också. Ja, jag får väl gå med och försöka. Och hur är det om man... skickar du röstklipp till dem också? För jag tänker att... Jag tänker liksom så här... Alltså jag vill ju ha dig. Jag vill ju ha dig och din mage och bröstkorg och halsen. Min älsklingshals. Men troligtvis så kan det väl bara bli vi på riktigt om jag vinner. Men jag tänker liksom att om jag skulle flytta till Eskilstuna till exempel. Då kommer jag ju i alla fall få, ja kanske lite närmare visserligen, men inte så jättemycket stor skillnad. Och jag menar, de andra har väl säkert körkort och jag menar, det har ju inte jag. Så att jag kan ta mig ner till dig liksom. Men jag hoppas i alla fall att jag kan... Just det, var det jag skulle säga också. Jag hoppas att jag kan få några live med dig ensam också. Det kanske ökar lite procent i alla fall. Och jag hoppas att det jag bjuder på ändå hjälper till. Om vi säger bara bilder och någonting som du kanske kommer tycka om. Vad skulle det ge för poäng då? Jag tänker så här. Jag tänker som jag hade i min Skype-dating-tävling när du kom första gången för 2 år sedan. Om man vill ha mig så måste man bjuda till ganska mycket. Och jag tänker så här att om det kanske är så som din också att så länge man bjuder på sig själv och så länge man engagerar sig så får man ju poäng. Så det kanske är så här också. Så att jag borde ju ändå kunna nappa på det. Jävlar, du svarade mig fast du inte ville ha röstklipp innan. Då ska vi se här. Du klarar det. Du ska vinna. Alltså, jag vill ju vinna. Men varje fot. Kan du svara mig på detta? Handen på hjärtat. Snälla, lova detta. Om jag skulle vinna. Förblir din mage min då? Skaffar du magrutor? Delar du mig med några tjejer då? Slå, boxa, knytnäve, navel, vrid om hårt, runkar videor, snopp på mage, uppåt. Vad fan var det vi sa? Någonting på 30 gånger eller någonting va? Med eller utan sprut och varje dag och bo ihop med mig och K.H.
Och ifall hon dör så har ju hon lovat dig och mig att du får gifta dig med mig. Om jag skulle vinna, blir du min framtida fru då? Ersätter du henne om det skulle hända? Alltså jag vill verkligen vinna dig. Jag vill verkligen att din mage ska tillhöra mig, men jag måste veta vilka saker jag kan vinna poäng på. Alltså om jag kan vinna dig på grund av en liknelse som jag hade i min STT. Som till exempel att man bjuder på sig själv, man kanske skickar lite bilder, lite lätta filmklipp på någon minut där. Att man livestreamar tillsammans, du och jag bara till exempel. Man träffas. Dock kommer det bli svårt för mig att träffa dig med tanke på att jag har ju inte de förutsättningarna idag. Men vi får lösa det på något sätt. Fan är det mer? Ja, om jag gör någonting som du tycker om till exempel så kanske procenten, poängen ökar. Alltså förlåt om jag frågar detta, men med handen på hjärtat, vill du ha min snopp på din mage livet ut? Jag vill ju att din mage ska förbli min. Alltså K.2 tycker inte om jag frågar dig det här, men om hon råkar ut för en olycka och avlider, då har ju hon sagt att hon låter dig gifta dig med mig. Vill du gifta dig med mig i framtiden då och ha min snopp på din mage livet ut och halsen och allt vi har sagt? Snälla Vargfot, svara mig på allt det här. Så vet jag om jag har chans på dig eller inte. Om jag har tillräckligt goda möjligheter och chans och allt möjligt att kunna vinna dig. För jag vill ju kunna. Alltså, måste du ha fler pojkvänner? Och jag vill ju helst vara den enda som har snopp på magen med dig. Men vad finns det för. Du kanske inte kommer skriva det, men du kanske kan skriva det ändå om du får tid. Om jag skulle vinna dig, vad har jag för. Vad ska man säga? Ja, vad ingår i paketet om jag skulle vinna? Så. Du menar vad jag skulle kunna. Jävlar, jag fick. Ajajaj. Ajajaj. Jag fick träsmak. Okej, men du säger att du vill att jag ska vinna. På riktigt. För det vill ju jag också. Jag vill ju jättegärna vinna det. Jag tänker liksom att det minsta jag kan göra för att verkligen bevisa att jag verkligen vill ha dig på riktigt och möjlighetsfru och partner och hela köret, det är ju om jag vinner. Men är det på riktigt att jag får lägga min snopp på din mage livet ut och att du blir min fru och ersätter K.2 om hon skulle gå bort i framtiden om det skulle hända? Jag hoppas det aldrig händer, men om det skulle vara så att det händer och att du skaffar stora magrutor också. Plus något på mage och på 30 gånger också. Men om vi säger så här. Om jag går med i din STT. Får jag fria händer och försöka fantisera. Nej, fantisera kan man ju inte säga. Alltså försöka bjuda på det jag kan bjuda på. Och genom det kanske hitta poäng. Det borde ju kunna vara möjligt i alla fall. Men om vi säger så här, hur gärna vill du att jag ska vinna? Alltså vill du att jag ska vinna mest av alla andra killar? Och är det typ bara mig du innerst inne vill ha? Eller hur känner du själv? Alltså jag tänker att
att är det någon du vill ska vinna utöver mig, eller hur känns det? Alltså, nu ska jag väl kanske inte nämna det kanske, men är du fortfarande kär och galen i mig liksom lika mycket, liksom att det är typ bara jag som kan, ja, så länge jag verkligen bevisar att det är det jag vill ha och så där, så ligger jag tillräckligt bra till, typ så. Att ja, det allra helst så är det jag som ska ha dig och din mage liksom. Och om det inte blir jag, då måste det ju finnas någon annan backup. Men ja, nu ska jag göra något gott. Jag tänkte jag skulle ta med lite flingor och filmjölk nu och en två varsågod mackor, och sen ska jag försöka fixa en film också på kanalen. Jag hoppas du vill svara på allt det här. Det har varit många frågor, men jag tar det med en nypa salt. Det kommer framöver. Vad kommer framöver? Men som jag sa innan, jag borde i alla fall få minst 1000 poäng i alla fall. Som en, dels är det ju så att jag har ju känt dig i 2 år, tror jag det är, va? Och vi har träffats. Och ja, jag tycker nog ändå 1000 poäng, det är i alla fall rimligt. Och sen får man väl hoppas på att det jag bjuder på under din STT, att det ändå liksom räcker till en återvändo, att kunna läka det här. För jag tror så här, skulle jag vinna så blir ju din mage min. Och då får jag ju ha min på din mage. Men om jag mister den här chansen, förlorar dig så att säga, då är det ju någon annan som kommer få dig. Och då kommer ju han få prova snopp på mage med dig hur mycket som helst, gissar jag. Och det är inte så roligt. Men jag ska absolut göra vad jag kan. Du ska få den där triadvideon senare ikväll. Eller ikväll, i natt. Så att förhoppningsvis så får du den till du har vaknat på morgonen här. Och som jag sa igen, jag vill vinna. Jag vill vinna. Jag vill att du och K.H och 3 till ska vara en utav mina Mikaels änglar. Jag vill faktiskt det. Jag vill ha min på din M. Och tänk dig även vilken ära att du får ersätta K.H om det skulle hända henne något. Att hon skulle gå bort i en bilkrasch eller vad det skulle kunna vara för någonting. Vad som helst. Och min mor, ja, hon säger ju ändå ja till dig nu. Att hon vill liksom ge dig en chans att lära känna dig. Och sen så tar hon det därifrån. Men hon öppnar för att du ska kunna bli en möjlighetssvärdotter och en del utav familjen. Och det tycker jag är liksom wow. Men kan du lova mig åtminstone en sak till? Om vi träffas, kan vi göra det i Stockholm då? Och genom det där magmyset så jag hoppas att det ger mig jättemycket tur. Jag har delvis stor förtur på det. Jag bör vinna på det jag har hittills. Men en grej måste jag fråga dig. Får jag fortsätta runka till din mage när jag är sugen? Eller får jag bara göra det när jag först är, ja, först då när jag är vinnaren typ? Jag hoppas jag vinner. För det vill jag ju såklart. Jag vill ju inget annat än att vinna. Men till frågan. Och ifall killen går med på att jag har fler pojkvänner, vad menar du där? Menar du till exempel om du är tillsammans med en annan och han går med på att du har en annan kille också? Eller menar du om, jag vet inte, kan du beskriva det också? Men vi hörs senare. Jag tycker verkligen om dig varje fot. Autistisk när du är ondskefull. Saknar känslor när en hund faller omkull. Och glömmer bort din mor för krigshistoriens skull. Sånt förtjänar inget språkligt gullegull. Autistisk när du är ondskefull.